Bara se omkring. Här har vi en fantastisk villa i Benijofar som bara har 2 år på nacken i absolut nyskick. Vi tar oss in på tomten i den här fantastiska miljön där du även kan parkera bilen. Direkt innanför dörren så har vi stora sällskapsytor med kök och lätt access ut till poolområdet. Vidare från köket så har vi ett badrum, ett sovrum och mitt emot sovrummet så har vi en grovantré med tvättstuga. Vi har även sovrum nummer 2. Och slutligen längst bort i hallen så möts av det här fantastiska masterbedroom med tillhörande badrum. Jag har tagit trappan upp till takterrassen och här kan man verkligen spendera många timmar med god mat, härlig musik och fantastisk vy över bergen. Är ni ute efter en lyxig villa med det där lilla extra så det här är helt rätt bostad för er. Kontakta mig för mer information. Välkommen hem!